fjällen! Ciao! Kolla! Det är inte sjukt att säga. Varför bor man någon annanstans än här för? Världens finaste väder har vi. Ja. Vad ska vi hitta på? Vad ska vi hitta på? Vad ska vi hitta på? Vi ska åka till slalombacken. Se om vi kan hyra skidor. Åka lite. Jag är med mina skidor. Får vi se om vi kan hitta några skidor. Jag äger inga. Nej, du äger inga. Får vi se om vi kan hyra lite till barnen om de vill. Ja. Jag tror kanske att det blir så att jag och Mattis åker. Jag tror inte Leia riktigt vågar. Jo. Kanske, vi får se. Det blir spännande. Så blir det första gången de står på ett par skidor. Yes. Och vet ni vad vi har mer? Ni som har sett flaskmatar-avsnittet. Idag har vi bröstförbud på Unni. Har vi. Så idag är det bara flaskmatning som gäller. Och äter hon inte så får hon vara hungrig. För det är så jävla fint väder så man kan ju omöjligt vara stressad och sur idag, tänker vi. Nej. Så det vi är tänker perfekt också att dag. Det är skönare för Unni att få ligga i vagnen och käka. Ja. För att det är ändå minus, vad kan det vara, minus 10? Nej, det är minus 13 nu. Det var minus 22,1 i morse när jag vaknade. Så, yes. Men det blir nog bra. Så nu har vi packat en bil här. Ja. Med barn och moster ville de åka med. Och Hampus får köra den lille bålkoppen. Mosters bil, ja. Racerbilen. Det blir kul. Så nu ses vi i backen. Det gör vi, jag ska se om vi kan visa stugan. Fasen, ser man stugan ens? Den lilla, det är vår stuga. Nu kör vi. Vi körde fast 2 av 3 bilar igår. Så vi får se hur det går idag. Men jajamän. Familjebilar. Hej hej. Start. Hello, nu var vi framme. Där vi trodde att vi skulle åka skidor. Men såklart så hade jag läst fel på nätet så att det är ganska så stängt här idag. Jäkla typiskt. Det där är klassiskt mig. Jag ska aldrig låta mig boka biobiljetter eller någonting. Eller kolla upp sådana här saker. Vilket är konstigt för det är typ det jag jobbar med att göra. Och då går det bra. Men jag ska göra åt oss själv, då går det aldrig bra. Men vi packar ut oss i bilen i alla fall. Och Leia och Mattis hade somnat så de är lite less. Men nu sitter vi här. Hej! Vi dukar upp lite fika. Vad sa du? Där börjar russi på marken. Åh nej. Ska jag hjälpa dig? Hampus står alltså här och försöker få i Unni lite mat. Icke sa Nicke. Inte? Ingen mat här inte. Hon får vara hungrig. Är du mer trött, älskling? Nej. Men nu har vi i alla fall packat ur längdskidor till barnen. Så vi tänkte vara här och åka lite längd och fika lite. Så får vi helt enkelt komma tillbaks på lördag. För på lördag har de öppet. Så då får vi göra vår skidpremiär då istället. Så vi hörs sen. Hallå, nu är vi tillbaka. Idag är det alltså lördag. Så det har gått 2 dagar sedan vi var i backen sist. Och idag är backen öppen! Vi har precis kommit fram. Hej Mattis! Jag har en trött nos här. Leia och Hampus fick springa in på toaletten. Och så har vi en väldigt vaken liten tjej här. Hej Unni! Ja, vi ska börja med att gå och hyra skidor till alla. Så får vi se hur det går. Om det blir helt kaosigt eller om vi håller humöret uppe. Men jag hoppas vi får till ett åk idag. Hej! En hund där, ja. Nu har vi hyrt skidor. Eller hur, Leia? Här har vi dem. Skidorna. Leia ser lite kortare, Mattis lite längre. Det här ska bli så kul. Och Hampus är och hämtar sina skidor nere i bilen. Leia är lite skeptisk mot liften. Så vi får se om vi får med henne upp. Jag hoppas det. Och Unni ska få vara här nere med morfar lite grann. Vi får se hur det går. Här kör vi premiäråken med Leia och Mattis. Ja! Kom igen Leia! Åh! Oh. Oh. Nej men, oh! Är det någon som tar emot henne? Oh, morbror! Bra Leia! Mattis! Åh! Oh. Oj, vilken start åkare. Oj, gick det hårt. Jättebra. Och du åker ju själv, Leia. Wow! Bravo! Vill du inte åka mer? Nej. Mamma hade precis fått på sig skidorna. Men då hade Leia åkt klart. Men det går ganska bra ändå, tycker jag. Första steget är ju bara att låta dem få stå på ett par skidor.
Så vi hänger här nere vid lifthuset och åker ett tag. Nu har vi kommit in i värmestugan. Är det mysigt, Mattis? Jesper tyckte det var gott. Unni käkar, Matti ska äta lite. Jag och Hampus. Har hunnit åka noll åk. Och inte ätit. Och liften stänger om 40 minuter. Vi får se om vi hinner åka något. Hej på er. Hallå. Här är årets föräldrar. Vi hade barnen i matstugan med din familj. Ja. Och så insåg vi att det var 40 minuter kvar tills backen stängde. Kom Jenny på den eminenta delen och säger till barnen att vi ska gå och packa bilen. Så vi kommer strax och ha dem en godispåse. Här står vi i liften. Och bullar. Och bullar. Kakor. Ja. Och saft. Vi skickar på hela sockerartilleriet. För de har varit väldigt svammiga och pappiga nu. Ja. Det fick inte vara det. Men de var nog... Ja, det var någonting. Så vi lurar dem och drog ut och åkte skidor själv istället. Så nu får vi se. Ett eller två år kanske vi hinner. Jajamän. Men vi är sjukt nöjda med dagen. Ja. De stod på skidorna. Yay! Och åkte också. Lite grann så åkte neråt. Jag åkte typ själv, ja. Så här, några meter. Det var superskott. Men det var... Man får inte ha något krav. Nej, de har ju aldrig också slalom skidor förut. Så det var kul att de inte kunde stå på dem. Vi får se hur min mamma kropp pallar och tar sig ner här. Ja. Balansen är inte det bästa efter en graviditet kan jag säga. Men det blir spännande. Det blir kul. Så, nu har barnen fått fika. Fått i sig lite lördagsgodis. Och då vill de åka lite mer skidor. Så nu ska vi pröva ställa oss på skidorna igen, eller hur Mattis? Yes. Mattis, vad har du gjort? Har du åkt liften med pappa? Det gick jättebra. Mera! Ska vi åka mera först? Nu ska vi prova åka. Det här blir alltså Mattis verkliga premiäråk i en backe. Du är så duktig Mattis, vad roligt det är. Kolla, gubben. Så, Leia var alltså inte så sugen på liften utan hon ville stå ner med mormor och Unni. Så då fick hon göra det. Det kan kännas lite tråkigt att Leia inte är med ibland. Men hon är lite försiktig. Så vi vill inte tvinga henne. Det ska vara kul. Är ni redo nu? Nu är vi redo. Vi ska åka neråt. Då kör vi! Hej Cooling! Hej Mattis! Mera! Vad är det roligt! Ska vi åka mera? Ja, vi åker en gång till. Vad roligt. Ja, Leia, vill du åka skidor? Nej. Det behöver du inte. Vill du vara med mamma? Ja. Perfekt. Vi är hemma igen. Det är måndag och vi har precis kört tvillingarna till förskolan. Och Hampus till flyget för han skulle till Stockholm. Jobba lite. Jag och Unni ska packa upp efter helgen. Vi har haft fantastiska dagar. Så peppad på att göra det här igen. Och hoppas ni tyckte det var kul att hänga med oss i skidbacken. Det var, vi tyckte det var jätteroligt. Och det var så kul att barnen orkade ladda om där efter lunch och fika. Och åka några åk till. Och att Mattis åkte i backen var ju hur roligt som helst. Han följde till och med hela vägen upp en gång i lyftet. För han ville inte hoppa av där man kan hoppa av för att bara åka lite. Så det var en lång tur också med Mattis. Vilket var superkul. Men nu ska vi få ordning här hemma. Ni vet ju att det alltid är kaos med väskor och smutstvätt och allt som ska upp. Så det ska jag göra nu. Så får ni ha det så bra. Ses vi nästa vecka hörni. Hejdå!